Prisad vare Allah och må Allah höja profeten Muhammeds rang därefter. Efter det att alla dessa saker hänt med profeten så återvände han till Mekka. En del lärda har sagt att profetens resa varade ungefär en tredjedel av natten. Det vill säga hans resa från Mekka till Jerusalem, sedan till himlarna och vad som är ovanför dem och sedan tillbaka till Mekka. Nästa dag så talade profeten om för människorna vad som hade hänt den föregående natten. Hädarna motsade profeten och drev med honom. De sa, vi behöver en månad på oss för att ta oss dit och komma tillbaka. Och du påstår att du skulle ha gjort allt detta på en natt. De sa till Abu Bakr, lyssna på vad din profet säger. Han säger att han åkte till Jerusalem och kom tillbaka på en natt. Abu Bakr sa till dem, om han säger så är han uppriktig. Jag tror på honom när det gäller nyheterna från himlen, att en ängel nedstiger till honom från himlarna. Hur skulle jag då inte tro att han åkte till Jerusalem och kom tillbaka under en kort tidsperiod, när dessa är på jorden? Då kallades följeslagaren Abu Bakr för As-Siddiq, på grund av hur starkt han trodde på allt som profeten sa. Det hädande folket frågade profeten, om du är uppriktig så beskriv Masjid al-Aqsa och dess närhet för oss. De frågade detta därför att de visste att profeten Muhammed aldrig varit där innan den föregående natten. Allah gjorde det möjligt för sändebudet att se Masjid al-Aqsa och han beskrev den och dess närhet med exakta detaljer. Profeten sa dessutom, på min väg tillbaka så såg jag några av era herdar balla deras djur på en speciell plats. De letade efter en kamel som de förlorat. Profeten fortsatte att ge en beskrivning av kamelen. När dessa herdar kom tillbaka så talade de om för deras folk vad som hade hänt, precis som profeten redan sagt till dem. Dessa hädare erkände att profetens beskrivning var exakt. Trots det så var de fortfarande envisa och förkastade sanningen. De accepterade inte islam. Endast de som Allah velat att de skulle bli guidade kommer att bli guidade. Den person som Allah inte velat att den ska bli guidad kommer inte att tro, oavsett hur mycket förklaringar eller bevis denne får. Personen som Allah velat att den ska bli guidad kommer säkerligen att bli en troende. Många människor har bevittnat mirakel och ändå så tror de inte. Många människor bevittnade profetens mirakel när han delade månen. De som vägrade att gå över till al-islam sa då, detta är magi. Muhammed har spelat ett magiskt trick på våra ögon. De frågade även människorna från ett fjärran land som bevittnade att månen delades i två delar. Trots det så trodde de fortfarande inte. De sa, Muhammeds magi är stark. Den nådde även fjärran länder. Detta var deras svar på att ha bevittnat ett mirakel istället för att tro och bli muslimer. Vi ber Allah att vi kommer att dö som muslimer. Vi ber Allah att skänka oss gåvan av att få komma till paradiset utan tortyr. Prisad vare Allah, och Allah vet bäst.